Ja, nu befinner jag mig på Kap Verde och på ön Sal. Och jag landade här vid 13-tiden för drygt en timme sedan. Och det är det här som är orsaken att turisterna kommer hit. Den långa breda sandstranden. Också förstås solen och värmen. Och här är det no stress som gäller. Så man får inte vara alltför rastlös för att trivas här. För här finns inte speciellt mycket att göra annat än att lata sig. Men idag är det disigt så man ser bara sol.
Ja, här bor jag, i byggnaden med lägenheter och några små butiker. Estava tão tristonho quando ela apareceu. Det är ett stort rum som går på cirka 480 kronor per natt, men utan frukost. Os meus amigos falam que eu sou demais. Och vill man fixa frukosten på rummet kan man göra det. För här finns både kyl, frys och kokmöjligheter. Och badrummet är också helt okej, med varmt vatten i duschen. Somente ela que me satisfaz. Och nu tar jag en titt på staden bak i Turistgatan. Och då förändras bilden helt. Och soppåsarna är upphängda i stolpen, för det är sopdag idag. E digo que ela significa pra mim. Och här har vi sopbilen, där 3 män slänger upp soporna. Och här händer inte så mycket annat så här på morgonen. Och speciellt inte på bakgatorna. Och de flesta turisterna sover än. Apesar de colher as batatas da terra. Och Kappverdeöarna är än så länge en rätt så sömnig plats på jorden. Men här på Sal byggs det massor av nya hotellanläggningar. Så det lugna mysiga Santa Maria har nog förändrats om några år. Och bensinen här går på 9,95 kronor per liter. Och i änden av denna väg ser man långa rader av nybyggda hotellanläggningar. Diskotek finns det också och flertalet av barerna har livemusik. Ja, en fotboll är fantastisk. Tänk så mycket roligt man kan ha med den utan dyra anläggningar. Ja, och nu har Kirunaborna vaknat och då far vi ut på en liten tur. Good morning, Coppoverdo! Good morning! Good morning. Good, I'm sorry. good morning, Kiruna! Good morning. Good morning! Och jag åker ut med Britta och Filip då Kjell blev kvar på rummet då han fått hosta och feber. Bortom den lilla staden vidgar sig landskapet platt och fult, ökenbrunt och dammigt, med enstaka träd som stretar sig sneda mot vinden. Och bristen på grönska betyder också att det knappt finns några djur på Sal. Inget fågelkvitter som väcker en på morgonen. Och inga måsar som slåss om fiskefångsten i hamnen. Å andra sidan finns heller inga ormar eller skorpioner att vara försiktig för. Det enda som påminner om djurliv är hundarna och en och annan gigantisk kackerlacka som kryper i rännstenen. Ön Sal är relativt platt och här finns ingen skog. Landskapet är mestadels sand och grus. Kap Verde är en republik och blev självständig 1975 från Portugal och har cirka 491 000 invånare. Och ön Sal, där vi befinner oss nu, har 35 000 invånare och är cirka 35 kilometer från norr till söder och cirka 12 kilometer från väst till öst. Och vi gör ett kort stopp i Palmeira. Och här har fiskarna kommit in med dagens fångst som säljs ute på kajen.
Då fortsätter vi igen och landskapet är kargt och flackt. Men mestadels så är Kap Verde på de andra öarna bergigt och klippigt, djupt ärrat av erosion och vulkanisk aktivitet. De flesta öarna på Kap Verde är bergigt. Det är bara 3 öar, Sal, Boa Vista och Maio, som inte reser sig brant och högt upp ur Atlanten. Primeiro beijo em perguntar se nome. Segundo beijo me pedir beijo. Terceiro beijo en femenina va comigo. Ögruppen upptäcktes och koloniserades av portugiserna 1456 och innan det var öarna obebodda. Och efterhand blev ögruppen ett handelscentrum för afrikanska slavar och senare en viktig bränsledepå för fartyg och flygplan. Och man såg flera av dessa frukter längs med vägen. Ja, då är vi framme i Buracona på nordvästra ön och här finns det som kallas för The Blue Eye, som betyder blått öga. Och det här är själva ögat, som är ett hål till en grotta med vatten i botten. Och mitt på dagen när solen lyser ner i hålet bildas det blåa ljuset, som utgör det blåa ögat. Tem batu, tem funaná. Espanhol nesse mundo fora, só vatimar. Terra boa, cheia de amor. Tem morna, tem coladeira. Okay, it's open. It's open here. You open for you make it. Good morning, Popuerto. Oh, nice cake for you, my brother. Nobody's river again. Attack. It's country for the Och Filip och Britta fick ett halsband av mannen. Och Filip fick heta Filippa för den här mannen. Och Buracona är en av få turistattraktioner på Kap Verde och på ön Sal. Ja. Och en stor spindel har lagt ut sitt nät mellan lavastenarna. Det var ju häftigt. Och här kan man fortsätta ner mot havet för att komma in i en av grottorna. Och blåhålet är en naturlig pool som formats av havet in i lavastenarna. Och man kan även bada i en av naturliga lavapoolerna, men det kan vara farligt att göra det om det blåser. Och hela området är täckt av svart lavasten och havet slipar och formar lavastenarna. Och här har vi en grotta man kan gå in i. Den är inte stor, men vattnet i grottans pool är klart, så man ser fiskarna tydligt.
nasceu, põe estrela que canta brilhar. Här finns en enda byggnad som är en restaurang. Och en bit ifrån ser man berget Monte Leste sticka upp i det annars så flacka marken. Na minha julbeira, já me tem 20, vou crescer bem. Då fortsätter vi och nu kör vi österut tvärs över ön. Som bara tar en 10-15 minuter. Och öns högsta punkt är berget Monte Grande som når 408 meter och ligger i nordöstra delen av ön. Och Kapverde förde en befrielsekamp tillsammans med Guinea och landets första val genomfördes 1990. Efter det har landet varit en av Afrikas mest stabila demokratier. Och då kommer vi till östra kusten där vi tar av på en liten väg ut i öknen. Och vi är nu i Pedra de Lume där en saltsjö ligger. Vou crescer bem, já me tem. Na minha julbeira, já me tem 20. Kvar står pelarna för linbanan som var till för att transportera saltet från Saltsjön till fabriken vid havet. Och vägen fortsätter uppför och där kommer man till vägens ände med en parkering och en liten kur där man betalar inträde på cirka 50 kronor. Och därifrån fortsätter man till fots genom tunneln som går in till kratern där Saltsjön ligger. Och när man kommer genom tunneln öppnar sig Saltsjön med de gamla saltbassängerna som ligger inne i en gammal slocknad vulkankrater. Kratern är större än man trodde och några av turisterna passar på att ta ett bad i saltvattnet där man flyter som en korv. Och byn Pedra de Lume var bosättningen för saltarbetarna som sysselsatte en stor del av öns arbetskraft som senare övergick till att vara fiskare och idag är turismen öns största näring. Öns namn Sal är portugisiska och betyder salt. Största stad är Espargos med cirka 32 000 invånare som ligger norr om flygplatsen. Kapverde har få naturtillgångar samt brist på färskvatten. Och de främsta naturtillgångarna är salt, kalksten, porslinslera och fisk. Landets ekonomi är beroende av pengar som sänds till hemlandet av gästarbetare i utlandet samt internationellt bistånd. En tredjedel av befolkningen lever under fattigdomsstrecket. Men sedan 1990-talet har dock ekonomin sakta vuxit kontinuerligt. Och så kommer vi till stället där Kjell och Britta bor. Och nu ska vi se om Kjell blivit hungrig. Hur smakar det? Det smakar bra. Varm. Så länge. Varm. Jag tänker att han har blivit religiös.
Kör med Coca-Cola. Svenska syndan var. Ja. Det här är stranden nedanför poolen där Kjell och Britta bor. Ja, inte var det dåligt att hitta Kiruna-bor här. Och till och med kusin. Kallt, du måste ha t-shirten på. Ja. Men långkalsongerna har du släppt. Poolområdet och bak i den en del av rummen och lägenheterna på anläggningen. Och några pojkar vill visa oss deras hoppkunskaper. Men då kommer vakten och kör bort dem då de är inne på hotellområdet. Att blir de bortkörda. Ja. De kommer in på hotellområdet. Ja, ja, Kjell, gå nu och gör den där vurpan så filmar jag dig. Då måste man ju få bärs först, annars kan man inte. Ja, det går inte med Coca-Cola att göra det. Är man nykter det där. Man slår ihjäl sig. Och nu har vi blivit kaffesugna och går till baren intill. Santa Maria har cirka 15 000 invånare och är en liten mysig stad med flera barer och serveringar längs turistgatan. Och Kap Verdes motto är no stress och här är det verkligen lugnt. Och en liten öl på 25 centiliter går på 1 euro eller 9,50 svenska kronor med ett fat popcorn. Här blir det underhållning på gatan, så vi passar på att inta middagen samtidigt för att se vad som händer på scenen. Går det bra? Jag säger mamma då, går det bra? Ja. Än så länge. Och öl dricker de här. Herre Jesus. Men det gör vi också. Och flera av barerna erbjuder också underhållning och dans. Och allt är inom nära håll eftersom centrum av Santa Maria är väldigt litet. Morgon igen och här städas gatan.
och några håller på att bära ut bord och stolar för frukostgästerna. Landets ekonomi är tjänstebaserad, transport och turism, som utgör stor del av BNP. Och landet har en liten matproduktion, så man måste importera över 80% av maten. Det som är mindre trevligt är alla dessa lösdrivande hundar, som just var och revirmärkte nästan mina skor. Befolkningen är kristna och 93% är katoliker och 7% är protestanter. De första katolska prästerna kom till öarna 1462. Av befolkningen är 71% kreoler, som är mulatter, 28% är afrikaner och 1% europeer, som är portugiser. Medellivslängden för män är 67,2 år och 73,9 år för kvinnor. Och så är det dags för en morgonpromenad längs den 8 kilometer långa stranden. Kap Verdes officiella språk är portugisiska, som också används vid skolundervisningen. I tillägg pratas kreol, som är ett språk med blandning av portugisiska och västafrikanska ord, som används i det dagliga livet. Det finns många variationer av kreol på Kap Verde, och skillnaden mellan varianterna kan vara betydande mellan de olika öarna. Sal är idag Kap Verdes turistiska centrum med en av örikes finaste stränder och sanddyner. De flesta invånarna på Kap Verde är ättlingar till vita portugisiska nybyggare och svarta afrikanska slavar. Temperaturen här är som en riktigt bra sommar hemma, med 25-28 grader dagtid och på kvällarna runt 20 grader. Periodvis har man 30 grader, men här blir aldrig odilligt då det blåser nästan jämt en sval bris. Och man ser på flera ställen byggkranar och nya hotellkomplex är under uppförande. Man har 2 årstider, den torra från november till juli och den fuktiga och varmaste från augusti till oktober. Klimatet räknas som tropiskt, men man upplever inte tropikerna här och inte heller regnskog eller palmer längs stranden. Och här bak i inhägnaden byggs nytt stort hotellkomplex, och det gör
welcome. Hello Yllavilla. Sekreterare. Yeah. Sabasena, hello, hello. You're welcome. Welcome, Mr. Mike. Thank you. Thank you, lady boss. Have a nice day for you. Thank you. If you need some drink, you have a nice many kind We've drink. already been there. It's nice. Yeah. Okay. Well, you need help. Ulla-Bella is here. I can help you also. Ja, mannen på stranden säger att det är svenskarna som döpt honom till Ulla-Bella. Smakar det bra? Det här var inte tokigt. Smaka på den. Tänk den såg ut. Det är säkert majs. Och en hamburgertallrik med en öl går på 600 escudos, eller 57 kronor. Och här finns gott om plats på den händelselösa stranden, där piren delar stranden i 2 delar. Mesta aktionen finns på piren när de färgglada fiskebåtarna kommer in varje morgon. Och en cappuccino på det här smakar utsökt, som går på 22 kronor. Det här är huvudgatan där baren och butikerna finns, och stadens centrum, som är endast ett par kvarter stort. På öarna är det varmt året runt, men lite mildare än på afrikanska fastlandet. Nederbördsmängden är liten, som faller från juli till mitten oktober, och man har 350 soldagar per år. Och än så länge är det inte heller trängsel i barerna, eller på huvudgatan i lilla staden Santa Maria. Medan Kjell ligger på rummet går vi på en middagsbar för att se på kappväderunderhållning. Nu Filip, din tur. Ja, eftersom Filip inte ställde upp får paret fortsätta dansandet. Som